tror ju att entreprenörskap, det är liksom ett steg på vägen, ett stort steg på vägen för att ge våra unga ökade möjligheter i vår region. Vi sitter ju på sådana himla resurser i vår region. Alltså vi har 50 000 ungdomar i vår region och 60% av dem, mer än 60%, jag tror det är 63%, kan tänka sig att starta företag någon gång i framtiden. Det är otroligt många. 60% av 50 000. Ni som är snabba och är mattelärare nu, ni är i matte här. Mer än hälften av de här 50 000, det är ungefär 25 000, det förstår inte jag. Vi bor kvar här i vår region, i sin kommun eller i en liknande kommun. Alltså det är en riktig potential som vi har att jobba med. Och 75% av de här 50 000 ungdomarna, de är engagerade i samhällsutvecklingen och vill vara med och påverka. På en direkt fråga, vill du vara med och påverka i din kommun, så säger över 75% ja, det vill jag. Är inte det värt en applåd? Vi har jättemycket att göra med hur vi jobbar i skolan, hur vi jobbar med unga på fritiden, hur politiker och andra som har makt över unga ser till att släppa in unga på olika sätt. Och därför så brinner vi verkligen för de här frågorna. Det finns till och med en särskilt politiskt antagen strategi i Gävleborg för hur man ska jobba med att barn och unga ska känna sig delaktiga. Och där är ju de här entreprenöriella kompetenserna verkligen ett steg på vägen. Vi tror ju att det här måste vi använda till att involvera unga på olika sätt. För det är ju faktiskt så, hur mycket vi vuxna än pluggar på om ungdomar och läser rapporter eller försöker komma ihåg hur det var och sätta oss in i deras situation, så är det ju faktiskt bara barn och unga som lever just nu, som är 14 år just nu, som vet hur det är att vara 14 år just nu. Och det måste vi liksom ha med oss hela tiden. När vi fattar beslut, när vi tänker utveckling, när vi tänker hur ska de få de här möjligheterna? Hur ska de känna att de har alla de här möjligheterna? Så är det ju bara de som faktiskt vet hur det är. Jag tänkte visa ett jättekort filmklipp. Och nu kommer ni hoppa rakt in i en film. Ett projekt som vi har gjort från regional nivå, det var att vi åkte på studieresa. Vi bussade in 50 politiker och tjänstemän från alla våra kommuner i Gävleborg till Porsgrunn i Norge. Och Malin som sitter där uppe, hon kommer ofrivilligt bli synliggjord här nu för hela publiken utan att jag frågar. Men hon är så flexibel så det går så bra. Hon skrattar, så det är faktiskt jag. Men det var ett sånt här projekt som vi har drivit för att se till att lyfta den här frågan och för att vi tillsammans ska få någon slags gemensamt förhållningssätt i de här frågorna. Och nu blir ni inkastade här i sista 20 sekunderna, men blir ni lite intresserade så är det bara att googla på eller söka på YouTube på den här filmen. Det är inte Inger som vi ser här i bild som är förvaltningschef i forskningen ni ska få lyssna på, utan tjejen som kommer precis efter här nu heter Elin Wallsberg och är från Ljusdal. Och hon säger ett par så otroligt kloka ord, så ni ska få lyssna på det. Och sen så tror jag att ni kommer få några sekunder av Malin också. Medverkan väcker ansvar och ansvar ger mening. Har jag lite makt och jag vill nyttja min makt och ge den till ungdomarna. Att vara ungdom i Gävleborg, det ska vara fränt. Jag tycker verkligen att både Elin och Malin sammanfattar vad vi faktiskt vill uppnå. Som ung så vill man känna att man är med i ett sammanhang. Och man vill också känna att man kan få lite ansvar. För det är faktiskt så som man också utvecklas. Och om alla politiker resonerar som Malin, vilket vi ju vet att väldigt många gör, det ska vara fränt att vara i Gävleborg som ung. Alltså då är vi ju liksom snart framme. Det är så himla kul att höra det. Och Björn, en annan kille som var med på den här resan, han som gjorde filmen, han sa så här som en anledning att jobba med de här frågorna, både på strategisk nivå, på politisk nivå och i skolan och på fritiden. Så bra fritidsgårdar och skolor som ni bygger åt oss. Så bra äldreboenden kommer vi bygga åt er.